Alltså jag var med om det här två gånger. Okej, alltså när vi ändå delar med oss av historier så tänker jag att jag måste ju ta och berätta min egna då. Eller två blir det då. Ena gången så... Alltså jag ser ut som en fucking flintis! Alltså jag försökte att spela in den här videon i 40 minuter. Alltså grejen är att jag känner mig fin och så. Ni bara... Nej, men alltså, alltså mitt smink är fint. Men alltså mitt hår... Oh hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Men idag ska det inte handla om mig, såklart. Jag brukar oftast inte göra det här på kanalen. Ni har då skickat in hemligheter för mig som jag ska läsa upp. För er som kommer undra så är hela min outfit från NAKD. Jackan, linnet, pannbandet, allt. Glöm inte att klicka på att prenumerera, klicka på tummen upp om du uppskattar mina videos och följ min Instagram som står nere i beskrivningen. Yeah. Det var så att jag sov hemma hos min stora syster. Och jag mådde ju lite illa men tänkte inte mer på det. Så när vi båda hade somnat så vaknade jag av att jag spyr på hennes ansikte. Hon vaknar och säger, vad fan gör du? Så jag bara, det var ett prank. Hon vet fortfarande inte att det var mitt spya. Alltså den där ska man ju typ dra varje gång man gör någonting pinsamt. Kolla in i kameran och säger, team Jukeboy! Massa grejer, vad trodde din syrra att det var? Vem kommer på att det är ett prank som första liksom bortförklaring? Det var ett prank. OK, tjenare. Jag har en body pillow. Med, ja, ibland när jag har tråkigt så typ hånglar jag med den. Kan du skicka till mig på DM vart du har köpt den? Den ska jag. Inte en historia, men jag har ingen aning var eller hur man sätter in en tampong. Våga inte fråga någon. Alltså, av egna erfarenheter, fråga inte någon. Jag frågade då min mamma, för att jag var samma sak. Jag är så här, vart fan ska den där in? Men jag frågade då min mamma. Hon var så här, okej. Men grejen var att jag trodde att man pissade och mensa, eller vad man säger, blödde. Alltså jag trodde att man pissade och blödde i samma hål. Så jag var så här, ska jag liksom in där jag pissar? Ja. Hoppas du klurar ut det. Jag och min kompis låg med två främlingar i en skog. Ja. Självmordsbenägen något. Vem fan går ut i skogen med två främlingar? Jag snubblade när jag skulle vara snygg för en kille. Alltså varför är det så jag? Tjena. En natt för länge sedan och då snackar vi typ 3 år sedan. Jag skulle i alla fall gå på toa på natten. Klockan var kanske 2:30 på natten. Som sagt skulle jag gå på toa och vara dötrött. Jag sätter mig på toan och gör nummer 1. Du vet. Ja, jag tänker inte mer på det. Och så känner jag att det blir varmt på röven. Och jag har liksom torkat mig och så nu. Så jag ska spola. Nej, men då ser jag att lockfan är på. Jag hade alltså inte följt upp skiten. Så nummer 1 och papper låg liksom på locket. Då kom ju pappa in från ingenstans. Jaha. Ja, han får torka upp skiten. Det var så jävla pinsamt. Tänk att liksom vara min pappa som ska gå på toa. Och sen ser han ett fucking troll med trosor och bara står och stirrar på toalocket. Ja, det var min lilla historia. Tack och hej. Alltså grejen är, hur kan man sätta sig på locket och tro att man sitter på toa? För man känner ju liksom om det är ett hål eller om det är liksom platt. Och det är så här, torkar du dig? Alltså kliver du upp typ och torkar dig eller alltså liksom... För annars känner du ju att du tar emot på locket. Alltså jag har så många frågor. Och så pappa så kommer in där och bara... Vad fan händer? När jag var yngre så flashade jag Fifi för några andra killar på fritids under matbordet. Killarna bara... When did this become a whorehouse? Kunde ej få upp han. Vet du och mitt ex har mycket gemensamt. Att jag runkar.
Jo. Jag gick i kanske F-klass. Fuck class. Jag gick i kanske F-klass, vad det nu är. När detta hände mig. Jag och min klass hade haft idrott och sen skulle vi gå och duscha. Och kände, uff. Fy fan vad jag är bajsnödig. Och har ont i magen. Jag måste bajsa. Jag måste bajsa. Nu. Innan jag skiter på mig. Men jag ville inte göra det. Vet inte varför, men jag ville inte. Och sen gick jag och några andra in i de lediga duscharna. Och började duscha. Men då kände jag hur allt bajs började ploppa ut. Och där stod jag helt naken. Utan duschdraperi, för det fanns inget. Och stod och sket. Men skämdes så mycket så jag lät det ligga där och gick och böt om. Som om inget hade hänt. Sen kom det in en lärare. Hon kollade så allt gick bra. Och sen så kollade hon om det var någon kvar i duscharna. Men det var det inte. Men så såg hon då min giganorma bajskorv mitt på golvet i duschen och skrek, vem fan har bajsat i duschen? Och alla började skratta. Och då var jag tvungen att låtsas som inget och skratta jag med. Alltså, fan vilka poler som inte säger någonting. Alltså för det första, you nasty. Men alltså för det andra, fan, alltså håll hårt i de där kompisarna. Alltså. Äkta vänner alltså. Jag råkade säga hej namnet. Men det var inte personen med namnet jag sa. Alltså har inte bara vi alla gjort det någon gång? Skäms lika mycket varje gång också. Jag var hemma hos mitt ex och jag blödde igenom asmycket på hans vita sänglakan. Han blev skitsur. Fucking pussy. Herregud. Pinsam historia. Måste läsa denna. Jag var i mitt rum med min kille. Och han skulle sova kvar. Och vi hade lite väl kul. Sen dagen efter när han åkte hem säger mamma till mig. Det blir skönt när du flyttar ner till rummet i källaren. Du hörs inte lika mycket in till vårat sovrum. Jag, chockad som jag är, svarar tillbaka med. Vadå? Hör man tydligt in till er? Mamma svarar med. Ja, man hör allt. Aldrig skämt så mycket. Alltså jag säger bara tur till mamma och pappa som bor på nedervåningen. Jag råkade prutta framför min karatelärares ansikte. Slutade of course. Min kompis sket i min pool och mina föräldrar vet inte om det. Alltså jag känner bara, hur kan man låta det gå så långt att man liksom skiter på sig. Eller så är jag så trög mage att jag är den som liksom måste kämpa. När jag var liten så sprang jag med kundvagnen. Och så råkade jag köra in i en man så han flög in i en hylla. Hehe. Alltså, varför ser jag bara det här framför mig? Jag råkade prutta vid matbordet när alla min släkter satt där. Då blev det tyst. En gång när jag skulle ha en online-lektion, inom parentes svenska, så här viktig information. Och då hade läraren bestämt att vi skulle kolla på film. Filmen hade jag redan sett, så jag brydde inte mig. Jag har precis flyttat till en ny stad och jag tycker att min gamla stad hade snyggare killar. Så mitt på lektionen filmar jag mig själv skrika. Det finns inga snygga killar här. Jag spelade om videon typ 8 gånger på högsta volym. Tills jag märkte att läraren håller på att skrika på mig och bara, vi fattar, kan du vara snäll och stänga av mikrofonen? Alltså det var det pinsammaste jag var med om. Alltså hur märker alla killar bara. Kissade på mig i närbutiken när jag var och pantade flaskor med min pappa. Att jag hade koppel när jag var liten för att jag sprang iväg hela tiden. Skit på mig mitt på en träning och sa att jag mådde illa och ville gå hem. Mamma skrattade bara. Typ jag som mamma. Har jättemycket magproblem. Alltså det är så jävla många som har magproblem tydligen. Har jättemycket magproblem och jag har bajsat på mig 2,5 gånger. Jag är 15. Hur bajsar man på sig en halv gång? Är det såhär när man känner att bajset är på väg och sen bara... Eller vad?
Vad fan, halv? Eller att du liksom, du skiter och så klipper du liksom så att hälften åker ut och hälften är inne. Kan du skicka ett DM till mig? Jag skulle tanka och när jag var klar tryckte jag på nödstoppsknappen. Trodde man skulle göra det när man var klar. Gubben bredvid mig blev jättesur eftersom hans pump slutade fungera. Och det fort som fan därifrån. Ja, men jag klickar på nödstoppsknappen. För det verkar ju vara så att man gör det varje gång. Eftersom att man måste nöd. Alltså jag har aldrig tankat och jag kommer aldrig göra det. Det är så här, hur fan gör man ens? Jag var på H&M när jag hade hittat en tröja. Skulle gå och visa den för min pappa. Och när jag letar i hela butiken så ser jag honom på herravdelningen. Eller jag tror att jag ser han. Jag var väl lite sur. Haha. Så när jag var bakom han så drog jag i hans jacka. Och slog lite löst på armen. Han vände sig om och det var inte min pappa. Visste inte vad jag skulle säga. För intande typ förlåt. Gick därifrån i ren panik och skämdes. Jag älskar gubben som bara, vad har jag gjort? En gång bajsade jag på mig och sedan stoppade jag ner handen i trosorna. You did what? Råkade sätta mig i någon annans bil. Hade knäppt fast mig och allt. Trodde det var min mamma. Tanten bredvid bara, står det taxi på min skylt? Drack på min konfirmation. Like I was drunk. Fan, varför gjorde inte jag det? Var på gymmet en gång. Låg och tränade mage. Och sen efter ett tag så såg jag massor av vuxna börja komma in. Och typ ställa sig runt omkring mig. Runt omkring. Och bara prata. Måste tillägga, alla kollade hela tiden. Sen efter en stund satte jag mig upp och då var det en PT som skulle ha ett pass. Och jag låg precis i mitten. Fick världens panik och låtsades som någon ringde. Sen sprang jag ut från gymmet. Har typ inte varit där sen dess. Alltså av ett helt jävla gym måste de vara liksom precis där du är. Och jag är såhär, alltså vad fanns det till dig istället? Alltså inte du utan dem. Liksom, ursäkta vi ska ha ett PT-pass här. Skulle du kunna flytta det på det lite? Istället för att ställa sig runt om dig och bara liksom som att de ska göra en jävla häxritual. Jag var i hissen då den plötsligt stannar. Min granne kommer in. Jag flyttar innan han kom in. Alltså paniken där bara. Oj, jag känner vad det luktar. Jag undrar vad det är. Jag vet inte. Alltså då är man bara så här, känner han något? Känner jag något? Ska jag säga något? För några år sedan när jag var hemma hos mitt ex skulle vi äta yoghurt. Han hade lagt en chokladbit i min skål. Utan att jag visste om det. Varav jag tog en tugga och råkade sätta chokladbiten i halsen. Surprise! Vänta. Jag började hosta och råkade spotta yoghurt på hela hans ansikte. Det blev bara tyst. Alla gånger jag sett han efter vi gjort slut har jag råkat skämma ut mig framför han. Bland annat ramla precis framför han i en lift. Och råkat hosta jättehögt utomhus. När precis just han gått förbi. Jag känner att jag har för evig karma runt honom. Han bara, tyckte du inte om chokladen? Hade sex med min systers kille. Hon vet ingenting. Wow, grattis. For the worst sister. Alltså ärligt, alltså det där, alltså ärligt. Ärligt. Alltså nej. Alltså okej, okay, kommentera där nere. Om du var systern som var tillsammans med killen. Skulle du vilja veta att din syster har legat med din kille? Eller skulle du liksom bara inte vilja veta någonting? För det är så att det man inte vet. The things you don't know won't hurt you. Kommentera. Gärna. Det sjukaste jag varit med om är att jag sett min pappa blivit avsugen. Alltså snacka om att man aldrig får ur den bilden. Uff. Tja. Något jättepinsamt som hände mig var att en gång skulle jag och min familj åka iväg. Och på vägen blir jag jättekissnödig. Så vi måste stanna mitt i vägen. Fast lite åt sidan då.
Och jag tänker, för att ingen ska se mig, så ställer jag mig inte vid vänster sida av bilen. För då kommer alla som kör motsatt riktning se mig. Så jag sätter mig bakom bilen. För tänkte att det enda som kör förbi hinner se är någon sekund i backspegeln. Så när jag sätter mig, drar ner byxorna så hela stjärten är ute och kissar. Så kommer ju bilfanskapen bakom. Och inte bara att det kan köra förbi. Nej. Vi har ju stannat där, så vi måste bromsa in och titta på mig och min stjärt länge innan de kunde köra om oss. Fruktansvärt pinsamt. Notera att jag var typ 16. Du skulle bara, ska du ha en bild också eller? Älskar din kanal och dig. Du är jättefin, Fanny. Åh, alltså jag älskar er alla. Alltså, så jävla mycket. Han snappade medan vi hade sex. Alltså jag var med om det här 2 gånger. Okej, alltså när vi ändå delar med oss av historier så tänker jag att jag måste ju ta och berätta min egen då. Eller 2 blir det ju då. Ena gången så låg jag med en kille. Vi kan kalla han Bob. De som vet, ni vet. Men det var inte den här Bob. Alltså det är inte samma Bob. Men jag kallar han Bob. Så Bob och jag låg då. Den här Bob fick till det i alla fall. Ja, men i alla fall. Ja, men ni fattar. Alltså vi är i missionären-positionen. Mina ben är liksom uppe på hans axlar. Och han tar fram mobilen. Och bara... Och jag bara... Ligger där och jag bara täcker mina fötter på hans axlar liksom. Och han så här sitter och snäpar massa. Och jag är bara så här... Ja, men alltså ska jag gå så du kan snäpa klart? Eller alltså bara... Nej, men alltså jag känner mig verkligen så i vägen. Jag var bara så här. Jaha. Och andra gången, där har vi samma Bob. Och då var det inte skulle låg vi då. Och alltså han var så jävla hårdhänt. Och han, alltså han, alltså helt ärligt, han brydde sig inte om mig. Alltså liksom, nej. Verkligen inte. Så jag började ju då blöda. Och jag menar, det var inte mens, för att det skulle man ju märka liksom. Nej, utan det var han. Och det han gör när han drar ut och ser liksom att han är blodig på hela kuken. Och så är han blodig på handen och det är liksom blod. Det han gör då. Nej, men då tar han upp mobilen och bara. Och börjar snäpa på sig, alltså blodet. Och jag sitter där och bara. Ja, men alltså, okej, okay, jag går och sköljer av mig. Ja, du kan sitta här och fotografera med ditt jävla blod du. Men jag tror jag går och följer av det, i alla fall, så du vet. Ja, fy fan. Vi gillar inte en tjej så mycket. Så jag sa att hon sa att jag var ett rövhål. Det var inte sant. Yeah. Tycker seriöst att min 17-åriga bror är het. Jaha. Jag och några kompisar var i ett rum på en fritidsgård. Vi hade så kul så att jag råkade pissa på mig. Och vem kommer bakom mig? Jo, min dåvarande crush. Och råkar smacka till löst och snabbt där bak. Och sen så fick jag världens blick. Och han bara, din gylf är öppen. Och du var lite blöt där bak. Och sen sprang han bort. Haha, skulle varit kul om du skulle ta med denna puss. Jag var på resa och fick diarré. Och pappret på toan var slut, så jag torkade mig med handen. Sket ner mig i skolmatsalen, mitt på golvet framför alla. Det var hemskt och luktade blä. Ja, är det inkomster så är det utgifter. Jag och några kompisar såg med våran svenska/SO-lärare hånglade med våran idrottslärare. Båda gifta. Ja, jag tror jag fick ett A på det där provet, va? Ja. Kissade på mig under en kanottur med kompisar. Sa att jag blev blöt ifrån vattnet. De var, aha, inte jag. När jag skulle sova hos en kille så råkade han spy över hela mig. Och hela hans säng. Så efter det så blockade jag han på Snap. Men nu känner jag mig taskig. För han kunde inte rå för det.
Jag skulle också blocka. Nej men alltså, snacka om att ta den här trenden att spotta i varandras munnar på alltså next level. Jag pissar på mig i sömnen. Sleepover! Eller ja. En gång så skulle jag stå på händer men trilla på en liten tjej. PS, gjorde det med flyt. När jag var mindre så kissade jag i en hink och hällde det i min grannes hår. Sprang in i mitt crush-skåp i skolan så jag låg på golvet. Vi har ett halvår denna månad. Åh! Det är en sån där historia man vill kunna berätta. Bara. Det börjar med att jag sprang in i hans skåp. Ja, cute. Herregud hörni, alltså ni är ju... helt underbara alltså. Men det var faktiskt alla hemligheter, historier och pinsamheter för idag. Hoppas du har tyckt om den här videon och har du det så får du jättegärna klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera och följ min Instagram. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!